Hej, det var Linda Halbe här. Idag så ska jag göra en Halloween-makeup med lite olika sår och lite sådana läskiga saker med hjälp av till exempel latex, teaterblod och toalettpapper. Jag kommer börja med att dutta på latex i ansiktet med en liten svamp och latexen har jag hällt upp i en kork. Så det jag kommer göra då är att dutta på precis där jag vill ha den. Och kom ihåg allihopa att latex är inte speciellt bra för ansiktet och bra för huden överhuvudtaget. Så testa på något ställe först innan ni provar i ansiktet så att ni vet om ni tål det eller inte. För att många är väldigt känsliga mot latex och ni ser på mitt öga att det börjar rinna här nu. Det är för att det är ganska så starkt det här. Så blunda gärna medan ni grejer med latex. Det kan vara en fördel. Och ni ser här nu så att jag toalettpapper på latexen, som visst hade torkat. Det gör inget om det blir lite skrynkligt, för att det är lite meningen att det ska bli det här nu. Och det spelar inte så stor roll att jag gråter heller, för att den här sidan på ansiktet kommer att bli ganska så, vad ska man säga, obehaglig. Så det är nästan bara bra att ögonen rinner lite grann. Så det man börjar med när man gör en typ Halloween makeup eller en lite sån här zombie makeup på något sätt, det är att man börjar med basen precis som på en vanlig makeup. Och det här är då min bas som jag sedan kommer att måla foundation på, jag kommer måla färg på den och så vidare. Och vill man vara lite, om man har bråttom, om man tycker det här går för långsamt, för att latexen torkar ganska långsamt, så kan man använda en hårfön och bara föna emellanåt mellan lagren som man lägger. Det man kan göra när latexen torkar sen, nu är den fortfarande lite blöt, det är att lägga puder ovanpå. Så nu kan jag nog titta. Det här är den jobbiga biten. Och det är bra att låta den torka helt innan man lägger på ett nytt lager, för annars så kommer det bara bli smuligt och fult. Så. Ovanpå det här nu så kommer jag att lägga lite färg. Och det här behöver nödvändigtvis inte vara samma färg som huden själv, utan det kan vara lite åt ett annat håll, för att det här ska ju se lite infekterat och lite äckligt ut sen. Och jag använder mig av Kryolans fetsmink till det här. För att det håller bäst under kvällen och jag tycker det är det som man kan jobba bäst med. Och fetsmink överhuvudtaget på latex sitter mycket bättre. Så tanken under ögat är att det ska vara lite blåslaget. Så det ska jag också måla dit nu när jag ändå är på gång. Tar jag en mindre pensel till det. Och är det så att latexen släpper på vissa ställen, så är det inte så svårt att fixera dit den igen. Det är bara till att lägga lite nytt på. Eftersom att latexen är som ett lim. Har man inte latex hemma så kan man faktiskt använda ögonfranslim istället. Funkar lika bra. Bara att man kanske behöver lite mer än bara en tub. För att göra en sån här makeup så det man behöver egentligen lite fantasi. Kolla lite skräckfilmer innan. Kolla hur sår och olika skador och så vidare är uppbyggda. Så är det väldigt lätt att faktiskt göra det själv. Eftersom att man behöver inte vara speciellt noggrann när man gör det. Utan det är bara till att liksom dutta på lite, så brukar det komma av sig självt egentligen. När jag har gjort det här så tänker jag att jag ska visa er hur man gör lite, man bygger. Man kan även bygga små hål, gropar, bölder och så vidare med vanlig lera egentligen. Så jag ska bygga lite knölar och grejer i typ pannan tänkte jag. Och då använder jag lite ett redskap som ser ut så här. Och det finns lite olika delar på det här redskapet som gör att man kan antingen mejsla ut det på huden. Eller att man kan liksom sticka små hål
Och det ser ut som små skedar ungefär. Så när man har lagt det där, den leran, så kan man dutta på med latex igen. Och då gör jag så för att liksom fortsätta få en liten skrovlig yta, så lägger jag toalettpapper där också. Var jätteförsiktiga med till exempel att få latex på ögonbryn och i hår, för att det är ganska så svårt att få bort latex ifrån håret och ögonbrynen. Det är ungefär som att vaxa sig kan man säga. Så det är inte så skönt. Så. Det jag ska göra nu, jag tänker att jag ska dela upp den här delen så att det blir som en 2 stycken hudflikar. Och det gör jag med hjälp av den här lilla nålen, eller pinnen, spetsen. Och här under så måste man ju då fortsätta att tänka, hur ser det ut under huden? Ja, det är ganska rött och ganska blodigt säkerligen, så att det är det jag ska fixa nu. Och jag grundar med en röd färg. En ganska mörk. Och sen så kan jag lägga lite svart i det här. För att få mer djup i det. Så nu börjar snart det torka här uppe också, så kan jag fortsätta med det. Blodet tar jag allra sist egentligen, eftersom att det kan ha en tendens att rinna och så vidare. Så att det är den sista touchen man gör innan man är färdig, helt enkelt. Så. Och sen så ska det såklart vara lite blod i de här små hålen som jag har i pannan också. Men som sagt, för att få inspiration till det här, kolla mycket på film. Oj, nu fick jag en blå färg där, det skulle jag inte ha. Kolla mycket på film och kolla mycket bilder och så vidare, för att det är faktiskt där man hittar den mesta inspirationen. Och färger som är bra att ha när man gör just såna här makeuper är till exempel det grått, det är rött, det är blått, det är svart, det är vad ska man säga, vad ska man kalla den här färgen för, lite snorgrön. Och sen så även lite hudfärgade nyanser som vanliga concealers, foundations och så vidare, som är faktiskt himla bra att ha. Men just för att få till de här lite infekterade färgerna och så vidare, så är just de färgerna, den blir innan väldigt, väldigt bra att ha. Nu så ska jag köra på lite blod här, och då kommer jag att lägga på en blodpasta. Det är lite trögflytande och det rinner inte precis som det vanliga teaterblodet gör, utan det håller sig ganska så stelt. Det kommer jag att lägga precis här på insidan, och det lägger sig liksom lite i klumpar kan man säga. Så att det ser lite så här grisigt ut. Och här får man ju då inte glömma att lägga på insidan av de här små hudflikarna som man har skapat. För att det ska se mer realistiskt ut. Och det mesta av det här går faktiskt bort från kläder, men man kan inte vara 100% säker. Det beror lite på vilket material det är på kläderna också. Och när vi ändrar igång så kan vi sy lite i det här, tycker jag. Och då får man vara noga med att man syr i det som man har gjort och inte syr i sin egen hud. För det kan vara ganska enkelt att missa där. Så nål och tråd. Nu har jag bara vit tråd, vilket är ganska tråkigt. Men jag brukar dra den igenom en grå färg eller en svart färg, så att tråden blir grå eller svart istället. Så blir det lite roligare. Och sen så är inte tanken att jag ska sy igen allting här nu, utan bara lite grann. Sådär. Och nu så
fixar jag till resten. Det är, en sån här sak blir aldrig riktigt färdig, utan man kan hålla på hur länge som helst med en och samma sak. Och nu kommer det roliga, som det är teaterblodet. Och det är bäst att applicera med en så kallad skäggsvamp. Ser ut så här. Det är för att få det här lite, vad ska man säga, oregelbundna duttande effekten som jag kommer få här nu. Det här är väldigt svårt att få med en vanlig svamp till exempel, utan det får du lättast med en skäggsvamp. Och är det så att man har fått lite kanter och grejer på, i sin latex, så är detta faktiskt bästa sättet att dölja det på. Genom att lägga blod precis där på kanterna, för då ser man inte de här latexkanterna lika bra. Och för att det ska se mer realistiskt ut så brukar jag använda mig av två stycken färger när det gäller teaterblod. En som är lite ljusare och en som är lite mörkare. Det blir nästan alltid snyggast så, för då ser det mer realistiskt ut. Och då droppar det. Det här blodet är ofta baserat på sirap, så att det är ingen fara att få i munnen eller någonstans. Det smakar bara lite sött, kan man säga. För att få själva latexen att se lite så här, lite glansig ut, lite svullen och så vidare, så kan man använda olja, och då brukar jag använda vanlig hårolja till det. Och liksom bara lägga på precis så att, även om vi säger att det här är död vävnad, så ska det se mer äkta ut. Och då är det lite mer glansigt i sin finish, i sin yta liksom. För latexen blir väldigt, väldigt torr när man målar på den. Så, nu ska jag sätta på mig linser. Så nu måste jag tvätta händerna. Jag ska försöka få in den här linsen i ögat utan att liksom peta på allt kladd så här. Men det ska nog gå bra. Så. Och har ni aldrig använt linser innan, så kolla gärna med en optiker eller någonting, för att det är alltid bra om man ska vara rädd om sina ögon. Så, nu har jag bara lite små fix kvar, och då är det bland annat tandlack. Så att man gör tänderna lite så här äckliga. Kommer från Grimace, ser ut så här. Finns en massa olika färger. Jag har lite så här tobaksgul, brun och röd. Och då målar man bara på tänderna. Och sen som sagt, så lite småfix, lite här och där. Om man vill lägga till lite blod någonstans, eller om man vill, ja. Det finns så mycket man kan göra. Så, då känner jag mig ganska färdig och klar för att gå på Halloweenfest. Gillar ni det här, så glöm inte att prenumerera på Banger Beauty, och som vanligt så hittar ni alla produkter som jag har använt i listan nedanför videon. Ha det jättebra, hejdå!